hoppa från broar. Det ska vi göra. Bada. Tyckte du Dalby Stenbrott var sjukt? Har inte sett ett skit än. Exakt, inte ett piss. Ah, det är kul. Det är svensk sommar och det är den bästa dagen på året. Ja, exakt. Bästa dagen på hela året. Och det är nu. Yes. Yes. Det var lugnt att säga. Åh, oh, mina pattar! Ja! Vänta lite! Det blev lite kort! Alltså, det är inte så farligt, men man blev kockad! Oj, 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 Biffen! Tycker vi har en folk? Visst var det kallt? Där uppe på
skärmen. Hallå, ja. Ja, det är de små korallerna. Nej, jag slog i träd. Jag är på vägen upp. Du gjorde det? Ja. Du ser, det är inte bara vi, utan det är alla andra här som badar också ju. Vad säger du? Innan vi får frostskador i pungen. Ett sista eller ska vi skita i det? Så gick jag i en vattenpöl såklart nu, helt dyngsut.